Dagens stora problem brukar uttryckas i ekonomiska termer med tabeller som visar budgetunderskottet och den offentliga sektorns andel av våra samlade resurser. Det är ofta en alarmerande läsning. Det som dock inte brukar föras fram på samma sätt är den psykiska påverkan som 53 års socialdemokratiskt styre har haft på människan. Det är mycket märkligt. Ingen behöver åka till det förfallna kommunistblocket för att se vilken effekt som följer av årtionden av omyndig förklarande och borttagna individuella incitamentsstrukturer och ensidig rapportering i media. Alla de symptom, om än i lite mindre alarmerande del, finns här i Sverige. Svenskarna är mentalt handikappade. Svenskarna är mentalt handikappade. Svenskarna är mentalt handikappade. Svenskarna är mentalt handikappade. Och de är indoktrinerade att tro att politiker kan garantera och skapa välfärd. Du får en generation av fuskare som smart anpassar sig till bidragssystemen. Som är ett tekniskt kunnande, moderna hjälpmedel, utstrålar en enorm självsäkerhet och självkänsla. De förstår att utnyttja och anpassa sig till nya situationer. Och för att använda det marxistiska synsättet så kan man kalla dem för bam, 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 den nya härskarklassen. Klassbegreppet i sig är ju ganska, den är ju hopplöst förlegat alltså, men det används ju ändå i den offentliga debatten.